We're Finlandia legends, Cornel and Finn, Omen and the Dark. Looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says, a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down on unknown roads. Let's sleep under the stars, park up and play in the park. We're Finlandia legends, daydreaming on tour, so welcome on board. We've got each other, no need for luxury, just two best friends, spreading our wings, see how far we can go. Seek out an old forest, take in the beauty of nature. Ja men hej, hörni, nu är jag framme då. Även om det var lite spännande där ett tag när jag hade korsat franska gränsen. Men vi tar det på ett tag här. På kartan. Blåa pricken, det är jag. Så det är norr om Genève. Camping du Lac heter det. Alla bekvämligheter förutom vatten. Du kan inte heller tömma gråvatten och inte toaletten. Men det köper jag. Och du har wifi, du har ett gym till och med. Jag skulle hellre ta vatten än ett gym. Och så alla faciliteter och sånt där. Så är det ju en sjö här bredvid som man kan plaska i tydligen. Även om det inte var rekommenderat. Men idag så känns det nog som att det ska vara välbehövligt. Jag har ju en temperaturmätare i bilen. 28 grader visar den. Grader visar den. Så ja, det är kallare ute än i bilen kan jag säga. Det känns då så. För ute så blåser det. Det spelar ingen roll om jag har på fönstren. Så här nere är det värmebjölja. Ja, så i Schweiz så där skördade de åkrar redan. Och när jag får från Skellefteå så hade de knappt börjat så. Oj, vilken skillnad det är. Men man ser vid bergen, det är sån där disigt och molnen är lite sådär rosa. Så det är väldigt, väldigt varmt här. Ja, vad ska vi säga något mera? Jag har haft tempmätaren på telefon strax utanför i skuggan. Lät den vara på en kvart. Den var också typ 28 grader. Jag vill inte veta vad det är i solen. Det har kommit lite skugga ett tag. Och nu är solen framme igen. Ska vi se på den här campingen. Den ser då ut så där. Och så. Jag står nu närmast det blåa huset. Som är gymmet och ingången där. Nummer 40 och jag har el. Och det kostar 17,45 per natt. Otroligt trevligt folk här. Och alla hälsar liksom bonjour, bonjour. Ja men det är nog typ det jag kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ja, ni förstår sånt där. Så ja, men 17,45 euro. För allt det här.
Så att nu håller jag på att ladda upp datorn här, batteriet var slut. Så, ja. Så är det. Får se om man får i sig någon mat idag. Jag öppnade då den här rosévinen. Det var surt men fan, vin är vin. Nu är det bara att dricka. Jag har risbitar i för jag fick inte rum med den i kylen. Jag dricker ur häxans mugg. Häxan har anlänt till Frankrike. Be aware. Be prepared. När jag hade korsat den här pyttelilla franska gränsen. Jag har ju ingen vignett. Det fanns ju ingenstans att köpa en vignett. Så jag kör ju olagligt. Ja. Man kunde inte beställa den på nätet förutom att de skickar hem en då. Det går ju inte. Så jag kör olagligt nu då tills jag hittar någonting. Men jag menar jag är ju mitt ute på Bischön. Men så visade GPSen att ja men nu ska du svänga här till. Då jag har snirklat mig upp då 400 meter och det var 400 meter kvar. Så visade den mig att jag ska ta till höger. Ja men då gjorde jag ju det då. Och då kom jag in i en liten fransk by. Och ni vet ju franska byar. Gatorna där de är inte vida. Så man fick ju stanna för att någon skulle mötas. Och sen kom man då till, men de fick inte svänga hit. Man fick inte svänga dit. Det var enkelriktat. Det där var privatområde. Och här tar vägen slut. Och så när jag var mitt inne i Råttboe så tappade jag GPS-signalen. Och jag kände bara, men hur i hela friden. Ja men jag fortsätter efter någon väg här och då snirklar iväg. För det visade rakt fram. Aha. Nej. Plötsligt så var jag inne på någon serpentinväg som får upp. Så kom jag till nästa lilla bergsby. Samma sak. Och till slut så kom jag fram till en bondgård. Mitt uppe i bergen. Så jag fick svänga där. Jag tänkte ja det här är som Evalias reklam. När du får oväntat besök. Ja gud vad jag skrattade. Och sen tänkte jag hur i hela friden ska jag komma härifrån. Utan GPS. Ingen internetanslutning överhuvudtaget. Ja, men jag kom ju mig ner då. Och så ytterligare en serpentinväg upp som inte jag hade åkt. För jag hittade inte tillbaks på de här vägarna där jag hade kört. Och så en jättebrant backe och så väjningsplikt. Och sen kommer en hög brant backe som man ska upp för. Och starta i ettan där alltså. Men paketbil. Ja. Motorn stanna. Tänkte jag men herregud. Så plattan i botten på ettan innan jag kom iväg upp där. Ja herregud. Vilken cirkus. Jag tänkte ska jag aldrig komma fram. Och plötsligt så hade jag GPSen. Och internetanslutningen. Och då var det ju flera kilometer. Det var ju 10 kilometer till innan jag kom till campingen. Ja, ni förstår. Tant Kogel. Hon har nog värmeslag hon då. Så, ja. Då sitter vi här då och dricker vin och laddar batterier. Tjäs och har på takfläkten och min lilla mobila fläkt då. Den här är solcellsladdad. Perfekt för camping. Så. Cheers. Som ni ser den. En liten fransk ort. Jättesött.
Här är som vyerna här. Kulligt. Väldigt gulligt. Nåja hörni, nu har jag kommit till Blätterance. Jag hittade en sån här liten skylt. Så jag ska handla på mig lite grann. Lite vatten och sånt där. Jag vet då tusan inte vart jag ska fylla på vatten. Det börjar bli slut i dunken. Så att, men jag bara diskar av det och så lillfinnen får dricksvatten ur det. Men ja, tant Google fick ju spunk när jag vände. Jag gjorde en U-sväng. Och fick riktigt panik. Nej men hör du, åk tillbaks till rondellen och gör en U-sväng. Nej, vi ska till Lidl först. Sen ska vi ut på normala rutten. Ja men det där var gott det. Jag hade bland annat köpt en croissant de choklad. Oj. De är ju väldigt sliskigt goda. Och sen en orange purjus. Oj, det var gott. Och sen lite färsk pasta. Det är ju Lidl så att det är ju inte det här tvättäkta. Men jag köpte lite kött. Lite griskött och en entrecote. Så nu ska jag väl kanske göra något pasta då. Hade jag tänkt. Man måste väl börja äta. Man kan ju inte bara leva på vatten inte. Det går inte. Och så köpte jag lite iste på litasflaska. Det var gott. Men vi får väl klura på nu då var vi kan fylla något vatten här i landet. Ja. Nu ordnar det väl sig. I värsta fall så får man väl fylla på vid någon kyrka. Där brukar det finnas. Ja. Här i Frankrike så gör man sådär. Man sätter alla varor i kundvagnen vid kassan. För där går det undan. Folk handlar ut och bara fan. Och så går man till bilen med vagnen och så lastar man i sina påsar. Och för att få ut en sån där vagn så är det som den här gamla hederliga metoden. Man sätter in €1. Och sen när man är klar så tar man ut sin euro. Och så går man hem. I Finland har de slutat med det. Så att, ja. Ja men hörni, nu kör vi väl vidare då. Se vart vi ska på småvägarna. Nu börjar det bli sådär fruktansvärt varmt igen. Så att det var bra jag startade när jag startade. För jag har bara kommit 100 kilometer max. Med de här småvägarna. Man kan ju inte brassa på. Så, men jag har ju ingen vignett så att stoppar polisen mig så blir det ju bra böter. Så att vi ska se nu då hur det här går. Jag kommer då köra på utsidan av Bourget. Det är ju en sån där storstad. Eller en större stad. Bourget. Så det kommer jag köra förbi som en liten rundring. Om jag kommer i andra vägen, om jag var en väldigt stora vägen så har jag måste köra en ganska så stor vidväg. Så att jag försöker att köra så lite som möjligt där på stora vägar. Så är det. Nu fortsätter vi. Ja, man vet ju man har kommit till Frankrike när man kör genom en sån här stad. Det är en stor traktor framme. Fullt med hö. Ja, det är ju så tjusigt. Oj. Man börjar ju le. Landry-Pro. Här får man tvätta. Bra att veta.
Det är ju bra här man har de här pharmacy, så man vet precis var apoteken är. Ska vi se här då. Ja men hörni, jag vet sånt här typ Chollerstopp. Det finns bara såna här. Jag tänkte jag skulle ha fått med något vatten eller någonting, men ja, det är som det är i Frankrike. Jag tänkte bara visa vad vi har för temperatur i bilen. Sen funkar hardly 34,5. Det känns okristligt hett här inne. Oj. Och jag startade ändå klockan 8 i morse. Jag har 1 och 54 timmar kvar. Tanken har slagit mig om jag skulle slå lägga bara några timmar tills det blir svalare ikväll, typ vid 7. Så ska jag köra så länge som jag bara orkar. Och bara sova någonstans. Naja, vi får se. Aha, nu har vi kommit till något sånt här. Ticket station. Och se hur det här funkar då. Det är en tysk framför. Får se hur det går för han. Nåja. Får se. Ja, jag tryckte på ticketsknappen. Inte kom det någon direkt. Han gick inte att betala heller. Så jag får. Så bommen öppnades. Går det så går det. Jag kan inte förstå vad de ska hålla på med sådana här löjligheter i London. Jag vill bara titta ordentligt vägskatt och så är det avklarat. Shit löjligt. Svetten rinner. Oj. Nu är det sådär varmt. 38,7. Jag måste försöka hitta någonstans att stanna, men alltså det är ju som metallgatar överallt och de stänger ju en viss tid. Jag åker inte till campingen nu, utan jag kommer att parkera någonstans och ta paus, göra mat, vila. För det är ju 4,5 timme till kusten också. Så sen ikväll så har jag tänkt ta sista etappen, dela upp det på 2. Så El Pottis väl längtar till kusten. Ja, men nu ska vi se efter någon bensinstation så att jag får soppa torsk. Ja, nu pausar vi här i hettan. Klockan är 7 på kvällen. 35 grader ännu. Oj. Ja, och 35 i bilen. Jag körde typ på ångorna här på landsbygden tills jag hittade en bensinmack. Det är inte lätt i Frankrike och ingen kan nå engelska. Nåja, jag hittade då en till slut. Mobilen säger att jag har ingen online-täckning. Ja, det är nog fel. Så nu har jag startat om den för att se vad som händer. Jag tänkte först att det surfen slut, så att nej, det var det ju inte heller. Jag hade på Apple-plattan. Så jag fick då i alla fall extra surf. Men det var inte slut. Men jag vet inte vad det skulle vara för inställningar. Det blev så här när jag hade loggat in på wifi på campingen igår. Nu vet jag, nu kommer jag inte att göra det igen med telefon.
förbaskat. Jag ska ut till den där campingen. Och det var ju bara då. Man måste ha något franskt campingkort som går till en massa campingar. Så får man bara blippa in det där och så. Så att först så ville de att jag skulle create account. Jag gjorde det på den här lillskärmen i 35 grader och man såg nästan ingenting. Och i mejlet och så ska jag då blippa mitt kort. Någon gick ju det inte. Ja, ni förstår. Varför gör det lätt när man kan göra svårt? Men vi ska köra lite kovägar nu senare här. Vi håller på att andas här. Nu har jag varit och köpt vatten och jävlar. Köpt sådana här 5 liters stora dunkar. Så nu har vi då vatten. Och så ska jag försöka undvika de här vägtullarna nu då. Så att ni ser den där blåa pluppen, det är jag. Och herre min. Där nere är ju jag. Och jag ska upp hit till den här röda nålen. Jag tänkte köra nu så mycket som jag bara orkar ikväll. Det är ju 4-5 timmar, 5 timmar. Då jag inte vill ha betalväg. Ja, ni förstår. Just när jag skulle vika av den här stora motorvägen nu då och komma in i den här. Vad tusan hette den där stan nu då? Borgi. Så precis när man svänger upp av viadukten, ja men då kom jag en sån där vägtullsstation. Oj himmelska. Och jag tänkte, ja men herregud. Hur ska det här gå? Jag ska ju bara svänga av lilla småortsvägen. Nej men då ville den ju ha ett ticket. Men inte hade jag ju någon ticket. Så jag tryckte på hjälpknappen och den kom en franska där och började prata. Jag fattade ingenting och jag sa då att do you speak English? Ja men hon ville ju veta varifrån jag hade kommit och hon var fast besluten på att jag hade ju jag skulle ju åka till Paris. Nej, jag ska inte till Paris. Och jag sa namnet på campingen och nej men alltså vi håller på att köra varifrån jag har kommit. Ja, ni förstår. Så till slut så bara släppte hon upp bommen. Så det är väl som man ska göra. Käfta emot och på annat språk och je ne sais pas. Parlez-vous English? Ja, ni förstår. Gunilla är ute på tur. Då blir det roligt. Ja. Jag ska då inte åka hit den här årstiden och mera. Så är det. Det är inte rättvist med Finn. Så här är han nu. Ja, lillgubben. Jag hade tack och lov köpt på Dollar Store innan jag åkte. De är sådär tjocka och så är de ungefär 30 gånger 20 centimeter sån här frysplattor. Så jag köpte 2 stycken så de har varit i frysen nu och så satt jag under mattan där. Och så platsade jag så han skulle förstå vad det innebär. Ja. De unga fransoserna idag väldigt glada att de får prata engelska. Have a nice day. Men de är lite äldre, de blir ju... Ja. Man kan inte annat än småle.
Det där var snävt, om vi säger som så. Och nu har bilen som förföljt mig i hur länge som helst. Nu har han svängt av också. Man blir som lite fundersam. Men jag har ju vakthunden. Var det någon hoppa här på mig? Nej. Ja, nu ser ni då vad jag kör igenom. Gulligt och pittoreskt och väldigt, väldigt gammalt. De blev ju som kaffesugen också. Jag undrar om jag måste ta mig ut i kaffe. Och så har jag ont i huvudet av den här tryckande värmen. Så en Ipirena och kaffe. Det inte vara dåligt. Ja, vad kan man annat säga? En glad midsommar från franska landsbygden. Vi får ta det försiktigt med spriten, gott folk. Om 200 meter i rondellen, fortsätt rakt fram in på Allen Jaures, del 756. Ja, det var ju en gullig liten stad. Se på kartan. Mysigt värre. Jag måste säga rondeller, rondeller, rondeller. De finns till och med ut på landsbygden med åkrar så långt ögat kan nå. Sen kommer det vägar från 4 håll och möts en liten rondell. Jättehäftigt. Les Pigeons du Chaton. Okej. Ja. Ibland så hamnar man in på såna här vägar, men den här var då den smalaste jag har kört. 200 meter, sväng vänster till D58. Jag vet inte om vi skulle kunna mötas någonting här inte. Tack och lov för extra ljus och att man sitter högt upp. Vad gör man inte för genvägar och att slippa tullen? Sväng Allt. vänster till D58. Nåja. Nu börjar det likna någonting här. Jag ska sätta på halvlysen så får ni se. Ja, det där syns ju inte mycket. Ganska skralt. Solrosorna blommar och oj så fint. Hör ni? Klockan är 1. Helt otroligt. Lite åt höger till Venus. Lite åt höger, tantkågel. Okej. Ska vi se vart vi kommer nu då. Om 300 meter, sväng vänster till Clocher, D32. Här är vi nu. Och snurrar. Så de här gupporna
Aj, ja. Jag har sett några av de här byarna. Det står kameraövervakning. Så det är väl... Sväng vänster till Nyklossi, V32. Och nu måste vi nog ta växla ner här. Jesus. Vänster. Himmelska skapare. 500 meter. Den tar du första avfarten. Ja, ni ser. Herregud. Och här är jag och snurrar mitt i natten. Man ska ju inte ta en stor husbil. Man ska inte få möte. Det är inte någon är vaken nu och tittar ut genom fönstret. Se när stora blåa faren är utanför. Herregud. Vart kommer vi? Okej. Det är ju sånt här som jag tycker är så himla spännande. Man bara kör och kör. Se vart man kommer. Så länge man inte kommer in på någon kyrkogård så... Ja, det är nog bra att inte är så mycket annan trafik här. Det blir lite smalt. Det var några skråtbilar. I en lite större stad som jag får igenom så hade nog party mitt i stan. Oj då. Vad är det här nu då för stå böla in med ettan här. Oj. Och jag ska rakt fram. Men kommer de därifrån? Nej, det var mörkt. Jesus, vet ni. Och som inte alltihop på en rondell. Och jag ska upp dit. Ja. Det finns en snabbare rutt. Spara 26 minuter. Tryck för ny vägbeskrivning. Ja, det är frågan vart vi kommer då. Med dessa jävla vägtullar. Mitt i natten. Bara nog stanna och titta på kartan lite. Ja, då kommer jag till den här jäkla stan igen. Jag tror nog jag skiter i det och tar extra 25 minuter. Oj. Ni ser, bilarna är ute. Jag kan inte förstå. Vad gör ni ute nu mitt i natten? Och självklart ska han efter mig. Och de undrar säkert registreringsnumret. Varifrån är den där bilen? Och ligger bakom i arslet gör de. 200 meter. Sväng vänster till vår kommunala sängplace. V45. Ja men hörni. Jag tror jag ska gå på någon husvisning. Klockan är bara... vad kan det vara? 7 på morgonen. Jag har nu kört hela natten. Så 5 timmar. Men jag kom fram till slut. Men jag får inte checka in före klockan 12 så att jag parkerar bilen bara på en parkeringsficka där nu och så ska jag gå och lägga mig och sova lite. Men husvisning. Bucket list. Check.
One gone. Ser ni? Mont Saint-Michel. Tänk. Spökar det där, tror jag. So let's pack up and leave. Take a break.